historiken är, det går ju ända tillbaka till början av 70-talet och tidigare hette den Kalle Anka Cup. Och vi har ju slutvinnare här som exempelvis Björn Borg, Mats Wilander, Stefan Edberg och så vidare och så vidare. Och Next Generation Cup idag har ju förvaltat det arvet och fortsatt. Och idag är det så att det är en tävling som både bredd och våra främsta juniorelit är med i. Så att det är en väldigt, väldigt viktig tävling som kombinerar alla spelare, alla ungdomar helt enkelt som spelar tennis. Vi vill stödja samhället där vi verkar och idrott är ju en del av samhället och för oss är tennis ett naturligt val. Så att vi har stött svensk tennis inom i över 90 år och det känns otroligt kul att få stödja ungdomar nu också på ett fokuserat och långsiktigt sätt som vi har gjort sedan 2008. Det är för tidigt att säga att det är ett trendbrott, men vi kan ändå se en tendens på att det arbete som görs har börjat att resultera i bättre juniorer än vad vi haft tidigare. Om vi exempelvis tar de 15-åringarna vi har här på pojksidan. För ett år sedan så var de i final i lag-EM inomhus i Europa i konkurrens med 40 nationer. Om vi tar Mikael Ymer exempelvis så vann han EM förra året för 14-åringar han och fler med honom är duktiga. Till att börja med, vi försöker bli topp 100 och sen flytta mig framåt, se hur långt jag kan nå. Det är inte enkelt, många timmar i skogen, mycket fys, inte bara stå på banan, 4 timmar räcker inte om dagen. Riktigt mycket man behöver träna faktiskt.